Ver. Med Albin Nylander längst fram och där går starten. Det ser ut som att Albin Nylander tar hand om denna. Det är lite kontakt där mellan Agnes och Leon Hägg tror jag. Och vi har Hampus Wari som är med på fjärde plats också. Och så har vi lite avåkning här i kurva 2. Det är tre bilar som är ute just nu. Det blir nummer 42, 56 och 10. Där 42 ser ut att komma igång igen. Men vi har ledningen i alla fall, Albin Enander. Tätt följt ut av bil nummer 1. Agnes Malmsten. Kommer de då. Agnes Malmsten får försvara sig mot bil nummer 19, Noel Sundberg, som hotar där bakom. Och även han har Hampus Waris i bil nummer 4 strax efter sig. Sen har vi en liten lucka ner till bil nummer 16, då Leon Hägg. Vi får se nu om inte Agnes blir omkörd här av Noel. Det ser väl så ut, jajamensan. Så Noel Sundberg då upp på andra platsen och Agnes Malmsten ner på tredje. Kommer de ner på startmål här igen då. Albin Nylander i ledning och skapar sig en liten lucka och det ser väl ut som att Agnes Malmsten gör en omkörning där på Noel Sundberg. Jajamän, det ser ut som att de klarar det. Noel Sundberg får ge sig där och är återigen trea då. Agnes upp som tvåa igen. Det bakom där ligger Hampus Waris och avvaktar. Och vi har en avåkning när en krock där i kurva 2, men det gick bra. Och i och med att Noel och Agnes byter placeringar där så skapar Albin Nylander en liten lucka på första platsen. Vi får se nu, det ser ut som att Noel Sundberg försökte köra om längst upp i backen där, men han gav sig. Ut på start och mål igen då, får se om det händer någonting här. Med sida vid sida nu när vi går in i kurva 1. Då är även Hampus med och vill utmana. Under kurva 2 så är det ingen som försöker slänga in bilen. Eller är det det? Jo, det ser faktiskt ut som Noel Sundberg ges på ett omkörningsförsök här. Men Agnes håller ifrån och klarar även hålen där, så hon behåller sin andra plats. Och då har vi även med Leon Hägg nu som är med och utmanar Hampus Waris här. Och gör faktiskt ett omkörningsförsök uppe i kurva 4 där. Men lyckas inte riktigt. Samtidigt då så har vi Noel Sundberg hack i häl på Agnes Malmsten när de nu går upp för backen här. Vi får se om han kan hålla in den där. Han viker in igen. Och det ser ut som att ett fält håller på att samlas här då med början på andra platsen och Agnes Malmsten här. Nu ska vi se hur det blir här då när vi går in i kurva 1. Inget omkörningsförsök än så länge. Och det är de bra genom H-nålen då när vi går upp mot första backen här. Och Albin Nylander ser ut att segla från de andra just nu. Och där har vi ett omkörningsförsök dock. Det är Noel Sundberg som faktiskt kör om Agnes Malmsten igen här. Och tar sig då upp på andra platsen återigen. Och så har vi även Hampus Wari som är med här nu med bil nummer 4. Precis bakom då Agnes där på fjärde platsen. Vi har 7 varv kvar att köra. Men då återigen kommer ut här. Agnes ser ut att hålla ett lite djupare spår och gå på attack där i innen i kurva 1 och lyckas ta sig förbi. Agnes Malmsten då tar sig förbi Noel Sundberg som tappar ytterligare en placering då som går till Hampus Waris. Så Hampus är uppe som trea just nu. Lyckas hänga med Agnes där när hon tog sig förbi Noel Sundberg i kurva 1. Och gör även han nu en attack på henne här uppe i
kurva 4, men lyckas väl inte riktigt komma förbi där, och då passar även Noel Sundberg på att försöka sig på och köra om Hampus Wåhlert, men lyckas inte riktigt där när de nu går upp för den långa backen igen. Det händer mycket de tre emellan, och medan de håller på så har Albin Enander dragit ifrån och skapat sig nästan en 2 sekunders lucka just nu, och även med bästa tid på 51.672. Men vi får se här vad som händer i kampen om tredjeplatsen. Vi ska även varvas en lite långsammare kart här framför, men han ser ut att gå åt sidan och inte störa toppstriderna här. Det ser väl ut som att Noel Sundberg kanske kommer försöka på Hampus där framför. Men om nu går ner här mot kurva 5. Nej, han avvaktar. Upp nu då för backen, så stänger de varandra lite. Ligger hack i häl, ingen som gör ett försök att köra om någon annan. Nu på start och mål här igen då, med 5 varv kvar att köra. Det är Albin Enander, det är Agnes Malmsten, och vi har Hampus Wåhlert och Noel Sundberg strax där bakom. Nu är det väl närmast emellan just Agnes och Hampus här när vi går upp för första backen igen här mot kurva 4. Men ingenting händer. Inte ens för upp för den långa backen här. Vi kommer ut på start och mål igen. 4 varv kvar. Och det är då alltjämt Albin Enander längst fram. Och Agnes har lyckats hålla de två andra kartan är bakom sig i ett par varv nu. Men det är väldigt lite som skiljer dem åt. Det skulle kunna bli en omkörning nästan när som helst här. Frågan är bara vem som kommer att försöka först. Vi går upp för backen igen här nu, och då har väl Noel Sundberg läge på Hampus där, va? Nej, han får ge sig återigen. Så återigen ingen förändring där, utan det är Albin Enander, det är Agnes Malmsten, Hampus Wåhlert och Noel Sundberg i den ordningen. Nu försöker de igen här då i slutet på rakan. Där bakom så jagar Leon Hägg och Filip Jansson på 56. Och nu har Hampus Wåhlert nästan inneläge på Agnes Malmsten här uppe backen. Vi har även ett meddelande från tävlingsledningen, och vi skulle vilja ha ner bil nummer 2 i J125, Kevin Rydell. Kevin Rydell alltså, bil nummer 2 i Juno 125, ner till spikertornet, tack, omgående. Samtidigt då som vi har 2 varv kvar att köra, och det är alltjämt oförändrat här. Vi har Agnes Malmsten före Hampus Wåhlert och Noel Sundberg fortfarande. Albin Enander ser ut att ha säkrat denna förfinalen, och mycket drastiskt händer. Och nu blir det ett omkörningsförsök här. Det är Noel Sundberg som tar sig förbi jämsides med Hampus Wåhlert här upp för den första backen, och han lyckas väl ta sig förbi också. Jajamensan, det ser så ut, om inte Hampus kan kontra här i kurva 5. Nej, det gör han inte. Utan vi har ett platsbyte då, och nu är även Agnes Malmsten hotad här när hon har nästan en bil på vardera sida, och de lyckas faktiskt båda två ta sig förbi henne upp för backen. Så det betyder att Noah Sundberg är ny tvåa i detta race när vi nu åker ut på det sista varvet. Vi har alltså Albin Enander, vi har Noah Sundberg, Hampus Wåhlert och Agnes Malmsten. Och frågan är om det kommer förändras ytterligare någonting nu. Agnes lyckas faktiskt ta sig förbi Hampus Wåhlert där i kurva 1 återigen. Så hon är uppe igen då som trea.
och har bara Noel Sundberg då framför sig som har lyckats få en liten lucka där. Nu ser det ut som att Hampus faktiskt kommer gå på ett omkörningsförsök här upp för den första backen, men Agnes håller faktiskt i och håller honom bakom sig. Det är två stycken kurvor kvar med omkörningsmöjlighet här. Vi går upp nu då för den långa backen en sista gång här och frågan är om Hampus kommer att försöka med en omkörning. Det ser inte ut som att han kommer ladda för det. Och då blir det även svårt att göra någonting på vägen ner här. Utan det blir då bil nummer 15, Albin Enander, som går i mål som etta i denna förfinal. Tvåa blir då bil nummer 19, Noel Sundberg. Och trea bil nummer 1, Agnes Malmsten. Fyra blir bil nummer 4, Hampus Varis. Och femma bil nummer 16, Leon Häck.